Hej allihopa. Nu drog jag tillbaka min nya video. Nu var jag tillbaka på telefonen. Men det var inte det jag ska prata om. Jag tänkte prata om att jag ska ge info om hösten. När jag börjar allt. Jag ska säga att hösten börjar 1 september 2019. Jag ska ge information om det här flera gånger jag tänkt. Ja, nu är det efter klockan 12. För mig, men den är uppe nu på morgonen. Ja, 2 augusti. Ja, men nu är det ju augusti månad, så nej, om 31 dagar för mig. Men egentligen är det 32 dagar. Imorgon är 30 dagar för mig imorgon, då, när det är 2 augusti. Den är uppe 2 augusti, då det är 30 dagar kvar till hösten. Och för mig, då är det höst om 31 dagar. Men för det är om 30 dagar, ja. 1 september, då är det höst. Hösten 2020, jag har längtat lite. Och sen har vi sett de här tidigare på kanalen. Ja, det är nice. Ja, ah, ut och gå. Behöver inte vara ute och cykla här till. Alltså, ser ni regnbarn? Jag bryr mig inte. Nej, det är bara för att det ska bli höst. Så är det. Nu ser ni också här skräp på marken. Ska kolla skräp eller något. Så är det. Och här borta ska då bli fritidsgården en gött som man snart ska gå till igen. Så är det. Fritidsgården igen snart. Mm, jag kan bara ge information om det. Det. Ja, men jag vet inte när det börjar. Jag tror det är typ första skolveckan, tror jag. Jag vet inte. Nej, men vi får se det. När det börjar. Ja, med informationen. Första delen. Det kommer flera. Det kommer nog 3 delar till. En första gången nu, den är för så här ensiffrigt. Och sen är det 10-siffrigt, sen 20-siffrigt, sen 30-siffrigt. Första, andra får det vara 12:e och sen 22:a och sen 31:a eller 30:e. Vi får se. Ja, grej sånt som vi ser. Ja, och hösten börjar då den 1 september, glöm inte det. Då var hösten. Det kanske du blir kallad, jag vet inte. Gilla, kommentera, få en rest och inte vara en del som ni aldrig ser i video. Kommentera vad ni ser i mina videos. Hej då!